Ja, men hej. Välkommen till SA70. När man funderar på vad man ska göra för någonting i den här härliga kanalen som ju jag vet är skuggbannad så att det inte, ja, så att man håller borta folk som ska vilja prenumerera, man vill hålla borta folk som redovisas sina tittarsiffror och så vidare. Då vill de ju gärna höra att man säger, ja, nu ger vi oss, vi är inte med längre. Det är det roligaste de tycker, men det gör vi inte riktigt, utan vi ska fortsätta och vi ska avslöja grejer som finns bakåt i tiden i Sverige, i Sveriges mörka historia. Jag har nämligen inlett i ett samarbete som jag hoppas ska ge oss alla en väldigt mycket stor ny insyn. Och mer om det lite längre fram, men det kommer att ligga länkar här nere till något som heter Sanningen om Sverige. Och som är en webbsajt med ett par skapare som har gjort någonting alldeles enastående tycker jag. Jag är helt begeistrad i det. Här finns det otroligt mycket viktiga saker att ta del utav. Men det kan vi göra också genom att lyfta upp det här på kanalen så att fler kan se och lyssna och titta på vad det är som vi ska redovisa. Men innan vi går till vidare på det så vill jag som vanligt tacka dig som stöttar kanalen. Att det inte kommer in några kronor på tuben, det är ju klart, de tar bort inkomsterna helt och hållet. Dels så ser man till att man redovisar knappt några tittare alls, fast tittarantalet med största säkerhet är större. Man gulflaggar allting man gör, det spelar ingen roll om man så lägger upp en video på en vacker fjäril. Det gulflaggar, så gulflaggningen gör ju de då för ja, ett rent bedrägeri kan man säga. För de fortsätter att köra sina annonser på programmen, men de ser till att jag och andra inte får intäkterna. Vilken snygg samarbetspartner, eller hur? Men du som vår tittarpartner, om du stöttar kanalen så är det det som kommer att garantera att den finns kvar. För att annars så finns det egentligen ingen mening att hålla på. Så att gillar du det du ser och det du hör så är jag mycket tacksam för en stötta. Det är drivmedlet som håller det här igång. Nåväl, det här som vi ska titta på idag, det är okända mörka ting från Sveriges inte alltför ljusa historia. Vi hör ju ständigt om fula ord och anklagelser mot den så kallade blåbruna delen av svensk politik. Det är den billigaste och mest korkade polemik som man kan ta i sin mun. Det visar bara på ytterst pinsam okunskap hos den som uttalar det. Jag har som sagt fått kontakt med en person som driver en mycket bra webbsajt. Den heter Sverige och sanningen. Där hittar du välskrivet material om sånt som du med säkerhet inte känner till och som dagens politiker inte heller vill du ska veta. Självklart så hittar du länk till denna utmärkta sida här nere i beskrivningen. Den här sammanställningen av flera källor har Sverige och sanningen gjort och det är skrämmande information. Personerna eller personer som driver sajten har jag fått god kontakt med och förhoppningsvis så kommer vi att ha ett djupare samarbete framöver. Jag har fått tillåtelse att göra detta program med materialet som främst ligger på sajten nedan. Besök den och läs mycket annat väldigt intressanta fakta. Säkerligen så kommer flera utav de artiklar som finns där också att bli, ja, program här hos SA70. I stort sett alla snusförnumstiga självuppblåsta politiker mitt ibland och snackar om SDs bruna historia. Man drar sig egentligen inte från något parti att avstå att underblåsa detta. Senast så var det ju KDs Ebba som var ute och gjorde bort sig. Så till den grad denna gång att hon fick backa. Hon ljög om att hennes parti grundades som motvikt till nazismen. Hon kunde inte ens sitt egna partis historia. Men uttala sig fult om andra, det kan man. Och man sitter och tror och vill att man ska få ansvariga ministerposter för att leda landet. Men med det track recordet, Ebba, så är du inte min kandidat, det kan jag försäkra dig. Det visar sig ju att tvättäkta nassar ingick i bildandet av KDS, alltså Kristdemokratisk Samling, som KD hette från början och året var 1964. Det vill säga långt efter det att nassarna besegrats i Tyskland. Jag redovisade det här i en krönika. Men kommer jag sluta med detta klavertramp denna gång? Nej, självklart inte.
Det är valår och fula ord kommer florera. Men som vi sett så är det alltså inte bara tokvänstern som sänker sig till träcknivå. Både KD och M har ju avlöst varandra i sina lögner om SD. Men hur ser det ut i Sveriges historia för inte så länge sedan? Låt oss kika på det. Vad många, allt för många, inte vet än i denna dag är att det fanns 14 hemliga hårdbevakade slutna koncentrationsläger i Sverige under 40-talet. Människor fängslades utan domstol och tidsbestämda straff. Dessa slutna och hemliga koncentrationsläger har hållits hemliga för allmänheten fram tills nu. Vad som varit ännu mer dolt för allmänheten och strängt hemligstämplat är det faktum att det var den socialdemokratiske statssekreteraren och sedermera Sveriges statsminister Tage Erlander som var högste chef för de här 14 lägren. Det var heller aldrig meningen att allmänheten skulle få veta något. I största hemlighet så drev en handfull politiker under ledning av statsminister Per Albin Hansson de här koncentrationslägen för politiska fångar i Sverige under 1940-talet. Flera av lägren fanns kvar även efter krigsslutet 1945 när partiet återtagit hela regeringsmakten. Det sista lägret stängdes faktiskt först 1948, 3 år efter krigsslutet. De här lägren ska inte blandas ihop med de 30-talet öppna interneringsläger och flyktingläger som också fanns under kriget men som drevs under Försvarsmaktens ledning. De svenska koncentrationslägren var däremot av sekretessbelagd verksamhet i regi av Socialstyrelsen. Mycket tyder på att endast en handfull personer i regeringen kände till dessa lägers existens. Idag finns ytterst få rester kvar av de 14 svenska koncentrationslägren. Sammanlagt så satt över 3000 människor i de svenska koncentrationslägren som frihetsberövade, utan rättegång och utan att veta vad de anklagades för. Fängslandet behövde inte motiveras och kunde heller aldrig överklagas. De hölls inspärrade på obestämd tid i läger som kringgärdes av 2,5 meter höga taggtrådsstängsel och som bevakades av beväpnade vakter med hundar. Vissa läger hade även strålkastare som hjälpte vakterna nattetid. Dessa läger har varit hemligstämplade i 50 år och deras existens är fortfarande till stor del dold under en tung mörkläggningsfilt. De flesta av byggnaderna är idag rivna, spåren utplånade och offentliga handlingar och arkiv är hårt gallrade. När nazisterna föll i Tyskland hann de inte sopa igen alla spår efter sina illdåd. De hade bara timmar eller dagar på sig, men socialdemokraterna i Sverige, de hade nästan 50 år på sig att sopa igen alla spår. Inte konstigt, det mesta idag är sopat under mattan och något socialdemokrater aldrig talar öppet om när det gäller sitt partis historia. Lägren har fram till för några år sedan varit hemligstämplade för det svenska folket av tidigare socialdemokratiska regeringar och än idag inget som det står något om i våra historieböcker. De svenska koncentrationslägren ska förnekas och glömmas genom total tystnad. 3000 människor satt i de svenska koncentrationslägren utan att veta vad de anklagades för. Fängslandet behövde inte motiveras och kunde aldrig överklagas. 1944 så utsågs Tage Erlander till biträdande socialminister och 1945 till ecklesiastikminister. Konstigt ord det. En sorts inrikesminister har jag för mig. Året därpå skulle han komma att utses till statsminister efter Per Albin Hanssons hastiga bortgång. Uppdraget att svara för koncentrationslägen utförde han i nära samarbete med socialministrarna Gustav Möller och Carl Johan Höjer, tillförordnad generaldirektör för Socialstyrelsen 1939-46 och bror till en av Erlanders gamla studiekamrater. Tage Erlander sägs ha varit en iskall pragmatiker som bland annat avskedat en lägerchef som han ansett var för vek mot fångarna. Lägren är en skamfläck i Sveriges historia och de ansvariga har aldrig ställts till svars.
I sina memoarer, publicerade i 6 volymer 1972-82, nämns förvisso lägren i förbigående, men Tage Erlander nämner inte med ett enda ord sin roll som högsta ansvarige tjänstemannen för de slutande lägren på de 215 sidor som handlar just om hans arbete under krigstiden. Han förbigår helt den centrala roll han själv hade i utformningen och driften av lägersystemet. Genom fakta som han själv förteg men som har kommit fram långt efter hans död framstår han som något helt annat än den folkkäre statsminister som berättade Värmlands historier i Hylands hörna 1962 och satt på sin post under en rekordlång period av 23 år. Här är ett utdrag från Sveriges Radio 2008. Vi har kunnat se så har Tage Erlander blandat sig i frågor som har med lägren att göra. Så att han var aktivt delaktig i det här. Ja, det är riktigt. Det säger journalisten Niklas Senneteg från Borås som skrivit en bok om de hemliga koncentrationslägren i Sverige. Det var bara några år sedan som hemligstämpeln lyftes när det gäller lägren. Och minst lika dolt från allmänheten har Tage Erlanders inblandning i lägren varit. Den tiden var Tage Erlanders statssekreterare på Socialdepartementet. Bara några år senare skulle han bli landets statsminister. Niklas Senneteg menar att Tage Erlander var högst delaktig i lägren och dess utformning. Och han var alltså den högste tjänstemannen, högste politiska tjänstemannen, som vad vi har kunnat se var aktivt inblandad i att leda lägren, som då låg under Socialstyrelsen, och intresserade sig väldigt mycket för förhållandena i de här lägren. Han har medverkat till att sparka en lägerchef som han ansåg var för vek mot internerna i ett av de här lägren som låg uppe i Dalarna och alltså krävde hårdare tag. Tage Erlander skrev visserligen om lägren i sina memoarer som kom ut på 70-talet. Men bilden han ger där stämmer inte överens med verkligheten, menar Niklas Senneteg. Det Tage Erlander skriver i förbigående om de här lägren har vi kunnat visa stämmer inte speciellt väl överens med verkligheten. Och det finns mycket felaktigheter i det. Som att han inte skulle ha känt till vad som hände i lägren före 1943 när han gjorde sitt första besök i lägren. Men vi har kunnat se att han tidigare fick regelbunden information om vad som pågick. Tage Erlander, Socialdemokraterna, som sedan blev Sveriges statsminister, var chef och därmed högste ansvarig för de 14 hemliga koncentrationsläger som Socialdemokraterna i största hemlighet uppförde i Sverige under kriget och som han sedan hemlighöll för folket i över 40 år. Det har inte gått att fastställa exakt från vem eller varifrån initiativet till lägren kom. Men högste ansvarige politiker för lägerverksamheten blev Gustav Möller från Sossarna, en av veteranerna inom arbetarrörelsen som i egenskap av socialminister och ansvarig för flyktingpolitiken hade drivit en ytterst restriktiv linje under hela 1930-talet. Till exempel så kunde inte tyska judar som flydde Hitlerregimen enligt svensk lag inte åberopa några politiska asylskäl för att få stanna i Sverige. Vi ska också komma ihåg att Socialdemokraterna redan under 30-talets första hälft infört de antisemitiska nazityska aviseringslagarna i Sverige och även infört presscensur mot negativa yttringar av Hitler och den tyska naziregimen. Vid den här tiden rådde dessutom i flera länder en utbredd syn på koncentrationsläger som ett bra och nyttigt verktyg i den politiska verktygslådan. Så även i Sverige. Man tror inte det är sant. I den så kallade tillsynskungörelsen daterad den 1 september 1939, för övrigt samma dag andra världskriget startade och 3 månader innan samlingsregeringen bildades, så beslutade Socialdemokraterna och Bondeförbundet, det vill säga nuvarande Centerpartiet, att införa en särskild tillsyn över utlänningar. Vad säger du om det, Annie Lööf? Va? Särskild tillsyn över utlänningar. Ett halvår senare, den 25 februari 1940, så tog man nästa steg och beslutade om möjlighet att omhändertaga utlänningar i förläggning. Det vill säga utan rättegång låsa in dem i särskilda läger.
Beslutet om de hemliga koncentrationslägen hade alltså tagits av den socialdemokratiskt ledda samlingsregering som styrde Sverige under krigsåren från december 1939 till våren 1945. Bara en månad senare, i mars 1940, så stod Sveriges två första hemliga koncentrationsläger färdiga. Dessa två första slutna och mycket hemliga koncentrationsläger inrättades i Långmora och i Smedsbo, båda i Dalarna. Långmora och Smedsbo blev därefter ett begrepp när man än idag pratar om svenska koncentrationsläger. De var varken störst eller hade strängast disciplin, men de var Sveriges två första koncentrationsläger. De skulle snart få ytterligare 12 lika hemliga efterföljare. Långmora herrgård byggdes om till Sveriges första koncentrationsläger. I förgrunden syns stolparna för det 2,5 meter höga stängslet. Varje läger hade en föreståndare som tillsattes på politiska grunder. Exakt hur rekryteringen gick till det är höljt i dunkel. I Socialstyrelsens arkiv finns idag bara uppgifter om personer vilkas namn börjar på A till och med S. Övriga är utrensade. Lägren har varit hemligstämplade i 50 år och deras existens är fortfarande till stor del dold under en röd mörkläggningsfilt. Lägrens viktigaste funktion var, precis som med alla former av frihetsberövande, att avskräcka och isolera. I Sverige placerades koncentrationslägren i glest befolkade skogs- och jordbruksbygder med minimala möjligheter för fångarna att ta sig därifrån. Regeringen ville dessutom undvika att allmänheten och media fick kännedom om lägren och att det skulle uppstå debatt om deras existens. Här ses en tydlig skillnad jämfört med de 30-talet icke-hemliga interneringsläger som drevs av Försvarsmakten, som ofta var placerade i byar eller anslutning till större orter. Gemensamt för alla de slutna lägren var att de placerades på landsbygden och flertalet var förlagda i Mellansverige. Av de 14 hemliga koncentrationsläger som fanns i Sverige så var 2 placerade i norra Sverige, 2 i södra Sverige och de övriga 10 centralt placerade i mellersta Sverige. Anledningen att dessa 10 läger fanns nära varandra rent geografiskt var att många av koncentrationslägerfångarna kom via Norge och när läger blev fullt behövde man bygga fler i dess omedelbara närhet. Myndigheterna ville med tanke på krigssituationen förhindra att utlänningar vistades nära storstäderna. De 14 svenska koncentrationslägen kan delas in i 2 kategorier. 1. Koncentrationsläger som inhystes i redan befintliga byggnader, såsom stora herrgårdar eller fallfärdiga slott som låg avsides från allmänheten. Exempel är på det lägren i Långmora, Smedsbo, Sunnerstaholm och Axmar. 2. Koncentrationsläger som i största hemlighet uppfördes just för ändamålet, som stora inhägnade barackläger långt ut i glesbefolkade områden. Här ser vi exempel lägren i Rengsjö, Ingels, Kusfors och Vägershult. Sveriges sydligaste läger och det sist uppförda, det skånska Tjörnarp, var enda undantaget när det gällde att ligga utanför tättbebyggt område. Regeringen, främst Socialdemokraterna, ville till varje pris undvika benämningen koncentrationsläger. Det kunde ju ge obehagliga associationer. Ja, verkligen. Man ville istället använda den mer skönmålande benämningen slutna förläggningar eller interneringsläger. Koncentrationsläger var dock en term som användes i den dåvarande svenska samhällsdebatten. Ett koncentrationsläger är nämligen en plats dit man förs på grund av vad man är, inte för vad man gjort. Ett interneringsläger är det omvända. Här ser vi Vägershult 1942-45, Uppvidinge i Kronobergs län. På bilden syns tydligt det 2,5 meter höga stängsel som omgärdade koncentrationsläger. Idag finns inga spår kvar efter Vägershults koncentrationsläger. Vi delar upp det här, hör du, i 2 delar så kan du göra en paus
hämta andan och komma tillbaka. Men jag lägger upp dem strax efter varandra här på tuben. Laddar upp dem så att det går att se dem utan något längre uppehåll. Så att vi säger tack för nu i del 1. Så häng med till del 2 i den här sorgliga berättelsen om Sveriges koncentrationsläger. Vi ses vi strax igen. Hej! Glädje rikas sköld.